Varför ska du nu återuppliva den kåta kärringen? Jo, men därför att jag tycker det kan jag bjuda på. Men nu är med i rigid, du trivs med det, frigid och inte vill allt längre och gammal och 75 och ska dö snart. Och... Än en gång gör hon vad som faller henne in, Kerstin Thorvall. Författarinnan som chockade Sverige med sin självutlämnande roman Det mest förbjudna på 70-talet. Idag är hon på väg till Storfors för att uppträda på en rockfestival. Det är den 12 augusti år 2000, det vill säga Kerstin Thorvalls 75-årsdag. Kerstin är ju liksom ingen rockstjärna som ska ställa sig och sjunga för oss, utan hon har tänkt att läsa. Kom igen då, fram med er. Kerstin! Wow. Rock and roll everybody. Yes. Från att ha varit feministernas fiende nummer ett, så blev du med den nya Signe-serien en respekterad författare och en förebild för även feminister. Och nu kommer du ut med en ny bok i höst. Ja, men den blir ju en backlash. Kan man säga. Som heter Jag minns alla mina älskare och hur de brukade ta i mig. Och här återvänder du till kättjan. Och... Ja, ja. Men jag bara känner att det är ju en ren stöld av en... Jag var hemma hos en god vän som hade på en platta med Laurel Anderson, som ju är jazzsångerska, men hon talade in texter till jazz. Och hon talade om sin grandmother och hur she was going to meet Jesus and how she wanted to have her hat on och sånt där. Och så kommer det fram plötsligt en mening. I remember all my lovers and how they used to hold me. Och då stannade hjärtat på mig liksom. Jag fick teet i halsen. Jag sa, gud vilken för det är väl oemotståndligt. Ja, jag reagerade exakt likadant när jag läste titeln. Men jag kunde faktiskt inte föreställa mig att det var exakt det som skulle vara innehållet. Nej, vad hade du trott att det skulle handla om fjärilar eller om, nej, jag trodde att om det böcker? böcker som betyder mycket för mig. Jag trodde att det skulle vara lite mer sofistikerat så att säga. Jaha. Men här är det verkligen 1, 2, 3, 4, 5. Vi har också de andra, de tröstarna, de här som kallas för de andra. De ansiktslösa. De ansiktslösa, ja, som fyller en stor pott. Men du verkar nästan lite road. Ja, men jag hade roligt. Och sen har jag ju haft mina lyckligaste veckor när jag var till exempel i Cayenne. När jag var 59 år så lämnade min sista kärlek mig och jag var fullständigt så jävla illa dans. Jag kom in på psyket. Och när jag då skulle medicineras och där alla gick drogade runt och det fanns psykiatriska avdelningar på den tiden, ja, på Danderyd. Och jag lämnade sjukhuset och får direkt till Cayenne. Och där kommer jag, 59-årig, övergiven, utrangerad, eländigt gammal och över och så vidare. Går över ett torg med slokande såna här franska fond med tricolorer bort till ett enda café som fanns där som låg i skuggan. Och alla karlar tittar på mig. Och jag tänker att det är något fel. Och så var det precis när jag var tonåring att blixtlåset har gått upp i ryggen. Man ser BH-bandet. Det är någonting här som har fastnat här, va? Det fastnade när jag var på toaletten. Och så går jag dit och beställer en Coca-Cola och alla fortsätter att titta. Och sen, jag tittar bara, kom så jävla kom. Och sen andra dagen så visste jag att alla tittar på mig för att jag var underbar. Och alla ville ligga med mig. Vet ni om en annan sak? Kerstin fyller år idag. Så jag skulle vilja ha lite hjälp av er. Jag må hålla. Hur kommer det sig att du firar din 75-årsdag i Storfors? Jag har ju tavlor eller bilder hängandes här på ett galleri på en stor utställning med andra konstnärer. Och så var det en ung engelsk kille med och han pratade då om den här festivalen som han ordnar. Och det är den 12 augusti, sa han. Och då sa jag, det är min födelsedag, då fyller jag 75, så jag så där desperat. Och då sa han, ja men kom, I want you on stage. Och så tänkte jag, det kan något sån här avväpna att man läser kärleksdikter för punkungdom, va? Hon lever hippie! Hurra! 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 Välkommen Kerstin!
Det finns ju hemskt många som än idag berömmer mig för att jag är så modig. Jag har varit så modig. Det har jag inte. Jag har varit desperat. Och inte stått ut. Och velat... jag har gärna velat gå under i djungeln. Jag har inte rest för att ha roligt, om man säger så. Aldrig. Om jag någon gång har åkt på en sån här charterresa så har jag blivit tokig efter en vecka och försökt tubba de här flickorna att jag får åka hem fast jag har två veckors resa. Och det vet du som du vet, det går ju inte. Jag har rest för att komma ifrån. Jag har rymt. Mina resor har varit rymningar. Så är det. Och varför har du haft sån ångest? Det vet jag inte. Men det hade jag redan som 8-åring, en väldigt, väldigt dödsångest. Ett barn som varje kväll bad till Gud att jag inte skulle dö imorgon. Innan jag hunnit leva. Och jag gick till och med in i det kristna gymnasistförbundet. För att jag tänkte om man blev riktigt jävla ordentligt from. Så skulle man då tro att man kom till himlen. Och då skulle man sluta vara rädd för döden. Men det visade sig att det inte hjälpte. Jag kan säga att det som sen visade sig hjälpa, det var ju erotiken, sexualitet, förälskelsen. Då var jag inte rädd för döden. Och det var som att det själva motpolen till döden är ju att vara förälskad. Man är ju aldrig mer levande än när man förälskar sig. Och då kan man ju säga att jag har ju aldrig någonsin nyttjat alkohol, inte heller... Mariana, jag har aldrig ens, när man säger, tror man att jag naturligtvis har hon druckit vin och naturligtvis har hon tagit en öl till mat, det har hon inte. Jag har aldrig druckit någonting med alkohol. Men jag har någon sorts försiktighet. Men min drog har ju då varit dans och förälskelse. Åh, vad det var nära nu va? Det var en stackars unge som satt med på ett långt föredrag och mamman satt så där självsäkert och var en vacker mamma. Och den här stackars flickan satt hela tiden på det där sättet. Och hon var så nöjd med den här flickan för att det var bara vuxna människor och vi lyssnade på ett allvarligt föredrag. Och den här flickan var inte besvärlig. Jag tycker barn ska vara besvärliga. Ja, men det var... Var lyckliga, ni som har en besvärlig 14-åring. Var lyckliga. Att hon är elak och bråkar och slår i dörrar och inte berättar någonting och svär. För att då kommer det att vara över när hon är 18. Men jag var en förtjusande tonåring. Helt igenom älskad av tanterna och mamma. För att jag var så blyg, så rädd, så from, så helt igenom nigande. Och hade aldrig, stod aldrig och kramade om pojkar i några skymningar. Inte. Och pojkar rörde mig inte. De talade med mig om Gud och Kafka och så. Men de gick och tog andra flickor på brösten med mig talade de med. Och jag kunde inte göra något åt det där. Det var liksom som att jag var i någon sorts förbannelse med denna präktighet. Och sen kom det ju när jag träffade då Lars-Erik att då var ju mamma så emot det, så hemskt mycket emot det. För det var icke vad hon hade tänkt sig för sin lilla flicka. Det var en konstnär med ett äventyrligt utseende som inte alls var vad hon hade tänkt sig. Kerstin Thorvall gifte sig med Lars-Erik och fick 3 söner. Så småningom skilde hon sig, gifte om sig och fick en son till. Och det var inte förrän jag hade skrivit det mest förbjudna som jag kom ur tonåren. Men jag menar, jag var full i skenande tonåring när jag hade mina egna tonåringar. Och vi gick på samma demonstrationer, vi gillade samma musik. Vi hade Rolling Stone krämade på enormt för vi bodde lite i stor trädgård. Det sov över en massa flickor och pojkar som rymde hemifrån. De fick knoppa över i hörnen och någon rymde hemifrån och bodde ett tag hos oss. För det var liksom alla revoltörer. Kunde få plats hos oss. Men det låter ju rätt kul att inte vara i tonåren när man är i tonåren utan vara i tonåren. Jo, men det är inget bra för barn att ha en mamma som är tonåring. Det blir något fel. Jag menar, de växte ju om mig.
Så jag menar, det är inte önskvärt så att säga. Jag kunde ju göra pengar på det genom att jag just skrev dessa oerhört inkännande tonårsböcker. Och då trodde man ju då att jag hade intervjuat och varit ute på ungdomsgårdar. Och jag hade ju språket, jag hade alltihopa. Jo, visst hade jag, för jag hade det ju hemma. Kerstin Thorvall inledde sin yrkesbana som modetecknerska, men efter några år började hon skriva kåserier och noveller och så småningom också väldigt uppskattade ungdomsromaner. Hur kom det sig att du började skriva böcker? Ja, allting i mitt liv är ju beställningsarbeten. Jag är icke en fri konstnär och jag är en som man beställer arbeten av. Det var Bonniers som beställde boken till dig. Och när Bonniers beställde denna bok så var det för att jag skrev bra. Jag skrev bra om barn. Jag skrev ju om barn varje vecka. Och roliga barnkosserier som fortfarande damer kommer ihåg. Därför att jag var den första som skrev om barn utan att det var gulligt. Annars skulle det fanns två sätt att skriva om barn. Att de var snutförnuftiga, sa liksom gammelkloka saker fast de var bara fem. Eller vad de var förtjusande. Och jag skrev om barn som slogs och mamma gick ut och grät för de stod inte ut och sådär. Och det var liksom nytt i genren. Och sen nästa steg var att jag skrev Flicka i april. Och det var en sån här ungdoms- eller ungflicksbokstävling. Där jag inte vann men jag fick tredje pris för det var. Och den såldes till USA för den var den enda av de här böckerna som inte hade sex. Utan den slutade med att han kysste henne vid en Lindstad. Och det är så roligt att det heter Girl in April på engelska, Flicka i april. Att jag då som sen fick detta fatalt oanständiga rykte liksom lanserades i USA då som a young mother with little children, little boys and she's picking flowers in a garden och sånt där stod det på baksidan. Så enchanting, lovely, alltihopa. Och kyskt. Ja, och kyskt, ja. Allt annat än kysk var boken Det mest förbjudna. Den var delvis självbiografisk och handlar om Kerstins monodepressiva pappa, om hennes överbeskyddande mamma och om erotiken i hennes liv. Den kom ut 1976. Alla de ansiktslösa männen som legat tunga och varma över mig. Att jag åkt med dem i äventyrliga bilar och legat med dem i baksätet eller ute i svart, vått nattgräs. Och en gång var det stranden i finale Ligure klockan 5 på morgonen och han var 19 och mycket ivrig. Och han la sin skjorta under mig att ligga på men sanden kändes ändå kallfuktig. Kallt under och varmt ovanpå. Det är så det brukar bli för kvinnan när det är utomhus. Ja, den var en långvarig, var ett långvarigt projekt därför att jag tänkte då i många att jag skulle skriva boken om min pappa eftersom han dog när jag var 11 år och han lämnade, som jag uppfattade, han lämnade mig med den där kvinnan. Det var så jag kände att hur bara kunde han understå sig att gå och dö och lämna mig med den där kvinnan. Och jag fick inte ens en hundvalp för det var det sista han lovade mig när han dog. Och det sa ju hon, aldrig i livet, aldrig, aldrig ett djurhem, ett hund som kommer in med gulet var på fötterna och kommer och slickar flickan. Ja. Så jag tänkte att jag skulle skriva en bok, boken om pappa. Och det var projektet, det höll jag på med i 7 år. Och skrev i smyg. Och jag visste att det var en hemskt farlig bok. Så jag skrev den och hade olika versioner av starten, olika lösa kapitel. Jag lade dem i bruna kuvert där det stod konsumkvitton. För att om jag dog och mamma hittade det så skulle hon inte behöva titta med samma vad det var för någonting, det var kuverterna. Och sen var jag väl inne på psyket några gånger då. För depression och panikångest och sånt där. Och då tog jag alltid med de här kuverterna och skrivmaskin. För att jag tänkte att om jag då blir galen så... För jag kände att det var hemskt farligt. Jag skulle kunna bli tokig också av att skriva den här boken. Eftersom pappa var tokig.
Så det var ju jättebra, då var man ju redan på plats. Va? Då var man redan på hispan, så kunde man ju då kasta sig in i det här materialet, som man säger numera. Han dog när jag var 11. Och då, han var då på sinnessjukhuset, som det hette då, men han dog av hjärtinfarkt. Men för mig blev det ju lite kopplat. När pappa var som mest strålande, vacker och varm och rolig och generös, då kom de och tog honom. Och sista gången kom de och tog honom, och så kom han aldrig hem igen. Vad fick jag då lära mig? Jo, att det är farligt att vara glad. Det är mycket farligt att vara glad, för ett och två, då tar de en. Så jag har hela mitt liv varit rädd för att vara för glad. Vad var du bäst? Vad var det jag var, sa du? Bäst. Ja, bäst, ja just det. Bäst! Jag är i rum, ensam på mitt beslut. Nej, ni får nog hålla käften alltså. Ni får gå längre bak om ni ska skrika. Du får stå här framme och vara söt, va? Ja. Ja, det är bra. Först gick jag och la mig med en pojke som jag inte ens var förlovad med. Sen var jag otrogen i mitt äktenskap, sen var jag mera otrogen. Skilde mig, gifte mig, reste till Afrika med en 20-åring. Skilde mig igen. Och stackars barna! Hur kan jag göra så mot dem? Hur kan jag göra så mot henne? Och till allt detta, denna man, denna förfärliga, kriminella, samhällslösa person, har jag då ingen barmhärtighet alls? Nej, det har jag inte. Det mest förbjudna är alltså en väldigt grym beskrivning, ja, av din mamma. Det är det. En kärleksförklaring till din pappa. Ja. Och sen en beskrivning av ditt liv i mitt förlustelse och ja, eller mitt ångestliv med erotiken. Ja. Att det var också ett sätt att komma åt henne. Alltså hon som var frigid och som avskydde allt detta som måste göras när man är gift. Att jag då slog runt där i detta som hon avskydde. När du skrev Det mest förbjudna, ja, vad väntade du dig då för reaktion? Ja, jag väntade ju att man skulle bli väldigt upprörd över det här med min mamma. Att det skulle bli en stor skandal, det förstod jag. Och att du var så elak, ja. Och att hon fortfarande levde och så. Men det var samtidigt en oerhörd eufori att jag gjorde det klart. Alltså jag var ju sådär fullständigt överlycklig på något sätt. Att nu gör jag det här, nu gör jag den här boken. Hur reagerade din mamma när hon läste den? Ja, så här var att jag skickade då korrekturer till henne och till en god vän till mig som var läkare på Ulleråker i Uppsala. På psykiatrisk klinik, Bengt Svensson. Och där finns en tid klockan 2. På tisdags i och så, om du har möjlighet att komma. Och det kunde hon. Och då såg jag henne komma gående, så jag hade gömt mig lite i någon kurva eller sån där sidogång där. Och hon gick oerhört rakt och var otroligt vacker faktiskt för hon. Sån där rak hållning och frisk gång så där. Och då var hon ju nästan 80. Så, och sen när hon fick syn på mig, då var hon ju gammal och började på att hålla i väggen utifrån, hon kunde inte gå. Då med samma var jag färdig bara slå henne. Men nu vet jag ju att man ska kunna bli så av upprördhet. Men så kommer vi in till doktorn och så säger hon det första hon säger själv. Jag vet doktorn, jag har ju försökt lära min dotter att tala sanning. Här har hon skrivit en bok som är bara lögner. Och vet doktorn, den här hundvalpen som hon gör så stort nummer av. Den har jag väl aldrig hört talas om. Då tog jag saker på doktorns bord och bara kastade på henne. Han räddade sista stunden en ask med diabilder. Jag bara gallskrek. Jävla kärring! Tala om något annat! Tala om något annat, din jävla kärring! Om att jag ville ha en hundvalp. Och så var man tvungen att skicka efter någon och ta ut mig. Så låg jag på ett golv och gallskrek till min pappa. Låg på mage och skrek. Hon tänker döda dig igen. Hon tänker döda dig igen. Hon tänker döda dig igen. Och sen så får mamma föras ut och sitta vid sköterskorna. Och jag tas in. Hon blev ju då Sveriges syndaste gamla dam. Hon var en martyr från början. För att kunna fortsätta vara gift med min pappa som var tokig och som misshandlade henne och som var galen. Så jag menar, hon hade kunnat få en omedelbar skilsmässa eftersom då var det äktenskapsförbud mot att gifta sig med denna sjukdom som är kronisk och också i vissa fall ärftlig. Som hon då tog på sig sitt kors. Hon tog på sig sitt kors. Hon levde för att vara martyr sen hela jävla tiden. Jag har aldrig fått tänka på mig själv. Nej, men jag behöver inte sitta. Jag står så gärna. Nej, men jag behöver inte äta. Jag tar lite vid diskbänken.
Och det här var ju då, om man säger i en martyrkarriär, så var det här en höjdare. Hon blev Sveriges syndaste gamla dam. Och de trängdes i hennes trappa där i HSB-huset i Uppsala för att komma åt och intervjua henne. Så er relation blev? Det pågick, och hon sa i alla intervjuer att jag så ont om min dotter. Hon måste ha det svårt. Men jag minns henne som en glittrande, glad liten flicka. Och det tycker jag också är, det är en kodformulering. Så där glittrande, glada små flickor. Hur många tusen sådana flickor finns det inte när som helst? Därför att om de är glittrande glada så tycker man om dem. Man tycker inte om flickor som är bråkiga, kastar saker och trotsiga och ligger på magen och sparkar. Nej, man tycker om glittrande glada små flickor. Och det var väldigt påfallande då på 30-talet. Så att det, flickor kan mycket bra vara glittrande glada och förtvivlade samtidigt, va? Så när det gäller din mamma så betyder det mest förbjudna en slags början på en försoning, kan man säga. Fullständigt. En avspänning. En fullständig avspänning. Mm. Och för övrigt då? För dig som författare? Va? Ja, men nu tycker jag att det var så jävla viktigt att jag fick 3 år med denna mamma som jag hade hatat hela mitt liv. Det var väl fantastiskt. Det räcker väl som resultat, eller hur? Det mest förbjudna blev en försäljningssuccé, men kritikerna var inte nådiga. Skamlöst, privat, oblygt och fräckt. Redan på sidan 17 blir författarinnan kissnödig och kjolen åker upp och ner. På latsidan ligger hon inte, skrev till exempel Björn Nilsson i Expressen. Hela Sverige, från Tornio till Happan till ska vi säga Tommelilla, så var det bara och så förskräckligt och så avskyvärt, och ett aktat förlag Sven Stolpe skrev att det var det skamligaste som någonsin getts ut på svenska. Och så ringde jag Rundqvist och han, alltså min förläggare, mitt i natten, 12:15, och sa det här. Och då skrattade han. Nåja, då kan komma igen till jul så får de se vad vi har sålt. Vad var det som upprörde mest? Ja, det var i 14 dagar var det här med min mamma. I 14 dagar, så. Men sen, till 1993, var det de här karlarna. Att du beskriver så många... Unga män. Det gjordes ju också den jämförelse med Lundell som kom ut samma år. Jack. Han hade ju, kan man väl säga, också en katalogarie av damer. Unga damer, kanske inte alla med ansikten. Men det var ju en stor hyllning. Det var ju verkligen en frisk och en generationsbok. Och det handlar, båda böckerna handlar om sexualitet och ångest. Men hur ser du på det idag, det som hände? Ja, men jag tycker att det var ett... Fortfarande tycker jag att det var sånt oerhört övergrepp. Och att detta fick pågå så länge. Det höll ju på år efter år. Det var och övergreppet bestod i? Att man hånade mig. Jag var sån här tillmäten av att jag... Min kåthet, de här unga männen. Men du var ju kåt och du hade ju unga män. Ja, men de gjorde det med väldigt... Det var då liksom alla var egentligen tjocka och fulla och... Ruktade armsvett och jag hade ingen som helst urskiljning där. Och vad var det som sårade dig mest i kritiken? Nej, men det som sårade mig mest och som aldrig går att överbrygga, det är att barnen var vuxna. De stora barnen var vuxna och hade flickvänner från ordentliga familjer. Och för dem var detta ett totalt helvete, alltså. Att ha mamma i rubriker hela jävla tiden, alltså. Med unga, med pojkar och pojktokiga kärringen. Jag var ingen kärring, jag var 50 år och såg ut som 27. Den här eftersläpande puberteten, så att säga, tonårstid, gjorde att jag såg så fruktansvärt ung ut. Och hade en sån ungt sätt. Jag menar, jag tyckte om samma musik som de här som var jämnåriga med de här som jag låg med. Och vi tyckte om att dansa och gå på disco. Jag menar, jag hade inte någon möjlighet att leva ett liv i min egen generation. För det var ingen av dem där som tyckte någonting av det som jag tyckte var kul. Den är väl bra. Ser du liksom mixen här av trotsig,
arg tonåring. Ledsen trots i arg tonåring. Det här är mitt under min förföljelse. Under den här det mest förbjudna tiden. När alla jävla människor, alla ska skita om mig. Alla hånade mig. Och hela typ etablissemanget. Och då finns liksom den stämningen av, ser du det, av hudlöshet, av sårbarhet, av men någonting jävla namma skit av er alltså. Någonting sånt. Och den här gamla, gamla handen. Ur gamla handen. Och så det här flickansiktet. Visst är det hemskt konstigt? Ja. En scen där du går hem till en man som du är väldigt besatt av. Den mest förbjudna. Ja. En alkoholiserad, hopplös typ på alla sätt och vis. Och du sätter dig på golvet och vägrar gå trots att han är en annan kvinna. Ja, precis. Hur ser du på det nu? Vad var det du höll på med? Jo, jag hanterade min ångest. På mitt eget vis. Hjälpte det? Ja. Den där dödsångesten och desperatångesten och panikångesten och annöden. Allt detta är borta när man håller på med det här. Mm. För då har man ju fått få med själva den akuta förskräckliga situationen. Jag menar, det kunde, den där kropp som klättrar upp över Alperna och de stora höga bergen. Han gör ju det för han har ångest, det är självklart. Och jag höll på med det här därför att jag hade ångest. Sexmissbruk istället för... För Himalaya, ja precis. Men det, varför kallas det för sexmissbruk när det är kvinnor? Varför kallas det för sexbruk då i så fall? Det var väl ingen missbruk? Jag menar, de hade jävla roligt de här karlarna också. Det var inte nödbädda. Men sexmissbruk syftar väl mer på att man gör någonting som inte skänker någon lindring mer än för stunden. Ja, men hur mycket är inte så? En rockkonsert kan också vara det, till exempel. En lindring för en stund, för en timme här. Och alla möjliga sorts droger är väl för stunden, om man inte... Men om vi säger att det är ett drogmissbruk snarare. För han var ju alkoholist och jag kände ju att han var min alkoholist. Jag åkte ju till och med in till sjukhuset en morgon klockan 5 när han inte hade kommit. Och sa hjälp mig. Ge mig någonting. Låt mig få stanna kvar här. Jag är missbrukare. Vore jag nu amfetaminmissbrukare eller vad det nu var för som var populärt på den tiden. Så skulle ni ta hand om mig för avgiftning. Nåja, det skulle, tre dygn skulle vi ta hand om dig så skulle du få åka hem. Så. Varje gång du tar på mig, min älskade, händer detta under. Du tar av mig min ålder och slänger den åt sidan som om det var en gammal klänning ingen längre vill ha. Och jag glömmer att en dag kommer dina händer att inte ta på mig. Och jag måste leta fram klänningen och bli gammal igen. Du har gjort en hel del politiska inlägg. Ja, inte inom partierna så. Utan nej, ju... men... Jo, men jag är ju arg. Jag är hela tiden ursinnig över den utveckling som är. Jag menar, jag var ändå med på 70-talet, det var du också. Och man såg någon sorts underbart, inte socialistiskt samhälle, men ett samhälle med de värderingarna, att man skulle ta vara på sin broder, man kan säga verkligen också att man ställde upp, ett av de vanligaste uttrycken på 70-talet, man ställde upp på sin relation, som man sa, ställde upp på sina barn, man ställde upp på sin man, man ställde upp på sin fru, man ställde upp för de som hade det svårt i Rinkeby. Och nu har man ju slutat att ställa upp överhuvudtaget, och att det är en sån enorm katastrof över hur man låter för åldringsvården förfalla. Jag har en ung afrikansk vän som jobbar på långvård. Hur de då läggs ut privat till något där franskt företag som också kan ha leksaksfabrik eller kondomer, vad vet jag. Men som köper in det bara för att tjäna på det. Och att då drar de in till exempel på blöjor. Jag menar, en sån förnedring då med mycket gamla människor. De drar in på blöjorna för att spara. Alltså de ska ligga med skit upp till axlarna mera och oftare. Och jag tror att en kultur som försummar barnen och de gamla, det är en kultur på väg att dö. Är du feminist?
jag tycker jag i mitt liv är någon sorts bevis på att jag är ganska feministisk. Jag menar, jag har ju som kvinna slagit mig fram och jag har varit ursinnig och visserligen låtit mig förmjukas i kärleksaffärer, men icke i mitt yrke så att säga. Jag är en duktig flicka. Många ser mig som förebild. På 60-talet så var du i skottgluggen för den tidens feminister. Va? Jag skrev ett stycke, en längre kosseri som heter Gunnar och kvinnosaken. Då var Gunnar, min tredje son, han var då väl 3-4 år. Och när jag skulle åka in från Sigtuna till Stockholm och lämna jobb så höll han ju i mig så fingrarna vitnade. Och så skrek han så jag hörde den där bort till busshållplatsen. Och det fick ju loss hela den tidens kvinnosaksgrupp. Va? Eva Moberg skrev en ursinnig artikel om mig i någon sån här tidning. Att jag var kvinnlighetens värsta förförare och att jag förstörde för kvinnorna överhuvudtaget. Därför att du sa att det går inte att vara en god mor och arbeta samtidigt. Nej, jag sa inte att det inte går. Jag sa att det är att barnet inte tycker om att jag åker hemifrån. Jag är en yrkeskvinna. Jag är försörjare, huvudförsörjare av denna familj. Men Gunnar tycker inte om att jag lämnar hemmet. Jag säger inte att man inte får det. Men att jag överhuvudtaget uttalar detta, att ungen skriker, det förstör för kvinnorna, för det vet alla kvinnor, det vill man inte veta, man inte ser visst tryck att barnet gråter, det gör de fortfarande. Men det blev en vändning när just Ebba Witt-Brandström och gruppen kring, vad hette den tid, Kvinnobulletinen, de bjöd mig på te och vi satt och pratade och de sa att du har gett våra mammor ett sexualliv. För det var väldigt ovanligt att kvinnor på över 50 skulle, eller över 50 år hade sexualliv. Det visste inte hela den svenska manliga befolkningen. Alltså, att när mamma åker iväg till Rådos med Doris och kommer hem och ser så livad ut och pappa säger att det var bra för mamma att få komma ut och få lite sol på sig. Då kanske hon gjort som Kerstin Thorvald. Det var alltså fullständigt kaos. Både bland herrar och söner. När jag var i 50-årsåldern så var det på något sätt patetiskt då att någon i den åldern hade sådana känslor och i själva verket så är kvinnans kåtaste period mellan 45 och 60. Det hävdar jag. Din var det i alla fall. Va? Din var det i alla fall, så. Jo, men jag tror att det är så. För att det är en hormonell grej. Och nu när man också äter hormoner så håller det väl i längre antagligen. Men det är ju de här Madame Flod och alla möjliga sådana här, chefen för Ingeborg som vi nyss såg nu i reprisen, den där underbara Mona Malm. Så jag menar, det kände man till förr i världen att kvinnor, de som certainage heter det på franska i en särskild ålder, de är kåta. För att de är i slutändan av sin fertilitet, det är rent biologiskt. Så det gäller att passa på. Ja, och det tänker kroppen. Kroppen laddar på här. Män behöver inte ladda så väldigt, för de kan ju enligt vad det verkar i alla fall göra barn väldigt sent. Men då vet man ju aldrig om det inte hade varit någon som hade varit bredvid och hjälpt till. Det vet man ju aldrig. Men men du går natten till din 75-årsdag och dansar salsa till ett kubanskt band. Ja, jag är så glad att jag får vara med, om jag säger så. Men jag har alltid varit misstänkliggjord av detta att jag har sagt att jag vill dansa. Och alla trott att det beror på att jag vill ragga upp en kar. Och jag har absolut inte det syftet då. En sån här ångestläggning som jag har haft, en dödsångest, panikångest, depression, så har jag då hittat fram. Jag tål inte medicinerna, jag får biverkningar och jag får yrslar och grejer. Jag törs inte medicinerna och då har jag själv kommit på att när jag dansar så blir jag lycklig. Och då är jag i alla fall ett bra tag. Flera timmar är jag då alldeles ångestfri och jag har ju gått ut mitt i natten med Alassio till exempel när jag haft ångest och gått in på närmaste diskotek och dansat i 45-50 minuter och gått hem och sovit.
ditt nästa projekt? Mitt nästa projekt är ju då ett stort verk. Det som handlar om nödvändigheten i att dansa. Man kan bota människor med dans. Och det vet jag till och med på ett sånt här åldringsställe, långvård, där de hade tagit dit en grupp som spelade latinamerikansk musik. Och då var de 90 där. Men de hade varit så jävla lyckliga. För de kan liksom ändå, de allihopa har varit unga, allihopa har dansat. Och att det är så försummat, det är sina helvete försummat. Och det är därför att den här farmaceutiska industrin är så oerhört kolossalt lönsam. Så går man över nu bara till medicinerna. Som författare så har ju du tidigare inte tillhört det fina kulturetablissemanget, kan man säga. Det stämmer. Mm. Men när du skrev När man skjuter arbetare, ja, så höjdes du till skyarna. Mm. Och plötsligt så blev Kerstin Thorvall en riktig författarina. Ja. Hur upplevde du det? Ja, som ett skämt egentligen. Som ett skämt? Ja, därför att det var så fullständigt monumentalt drastiskt. Alltså ena dagen så är jag då den här knollkärringen, och så att man då över en natt plötsligt är så fin. Nyligen såldes den kritikerrosade Signe-serien till Tyskland och Holland, vilket innebar miljoninkomster för Kerstin Thorvall. Jag fick 470 000 i royalty här i förra året, då i början på november, på min svenska försäljning. Det är fullständigt osannolika siffror. Och jag tänkte när du fyllde år då jag kokar körsbärssylt i morse. Får jag lämna det till dig? Hej. Hej. Jag är idag kärring, va? Men jag gick idag en kort kärring. Jag slutade med det när jag var 65, 67 kan vi säga. Så att då slutade du med det? Helt och hållet. Varför då? Det var inte roligt längre. Puff, tog slut. Ja, men det var bara, jag tyckte att det inte var värt det. Det fann mig inte värt det, och jag bodde så trångt också. Ja, men det där låter som undanflykter. Det kunde väl vara någon annanstans. Du kan väl ta in på hotell. Nej, men inte varför? Nej. Säger du på allvar att du har slutat med sex för att du bodde för trångt? Nej, men ja, det var en sån här tydlighet då. Att egentligen så har det inte jag tyckt det var något roligt de sista åren. Men det där var en sån tydlig markering. Att, ja, så somnade han så här. Han var ganska stor. Och så låg jag liksom och kramlade mig fast på en kant där. Och då kände jag bara hur beslutet liksom bara, det var sånt där, det reste sig med som en lättnad. Det här ska jag aldrig mer hålla på med. Fy fan, aldrig mer. Du säger som Germaine Greer, hon sa att det var en sån befrielse att sluta med sex. Det är så befriande. Och sen så på morgonen. Men varför är det det? Ja, men därför att det är det, lilla Stina, du får se. Men och sen på morgonen skulle han ha frukost, och han var från en annan kultur, så han skulle ha stekta ägg och sådär. Och jag och han satt sådär liksom och vänta på mat, och jag serverade och persvaderade där, och så tänker jag, bara han går så att jag får plocka upp från golvet och byta lakan och vädra och få bort alltihopa. Och så tittar han så här pils på mig och drar in mig i rummet, i sovrummet, och jag tänkte, oh, men that's it, that okej, okay. Men där är det sista, och det var det. Och sen, varför är det så befriande? Ja, det kan man bara förstå när man är i det. Ja, men du är så bra på att förklara saker, så det tror jag att du kan förklara om du vill. Ja, men det är någonting med hela det här jävla eländet med att längta och vara förälskad. Och nu var det ju inte tal om det med just de här senaste älskarna, men det här hela paketet av och hur man är ockuperad av detta, och han har inte ringt, och varför var han inte hemma, och har träffat han någon annan, och Nej, men det är förskräckligt mycket energi som går bort där. Men det verkar som att alla dina kärlekshistorier har slutat sorgligt. Ja, det kan du väl säga. Ja, de har väl haft
i sin struktur, i sin komposition har de väl haft avgrunden i sig från början. Men att jag vet att det. Varför då? Ja, men det har varit omöjliga, gift man, mycket för ung man, fel hudfärg. Det har varit saker som förhållanden som jag har känt att det här kommer att gå till helvete. Och så det är liksom aldrig någon överraskning när det gör det. Och att jag köper det på något sätt, att det ingår. Och det är ju många som har sagt åt mig att jag skulle liksom tänkt på det när tidigt när jag lämnade i första fallet, det första äktenskapet, att man ska ha kvar sin man så man har någon när man blir gammal. Men det tycker jag ju, det är liksom inte relevant om man är 31 år. 32. Så, men jag tycker nog att min första man är min man. Det. Jag tänkte det, jag läste om bland annat Oskuldens död nu. Och där tycker jag att det framskymtar en enorm sorg över att... Ja, det är det. Att du blåste det, ja. Äktenskapet? Jo, men det var ju på något sätt ohjälpligt. Därför att förutsättningarna med att vi båda arbetade med bild och han var min regissör och att vi hade detta tillsammans. Och när jag började skriva så svek jag honom. Men det är ju som, det finns en historia i Bibeln, jag är ju bibelsprängd nämligen, där lärjungarna frågar Jesus hur i himlen då, om en man har haft mer än en hustru, vem är då hans hustru i himlen? Och då säger Jesus den första. Så det menar jag också. Det hoppas jag. Mogen kärlek, tycker du att du upplevt det? Ja, men det vet jag inte ens vad det är. Vad skulle du vilja säga att mogen kärlek? Ja, kom igen. Jag har inte varit gift så länge så jag kan ha... Ja. Jag vet inte, men det finns väl en sorts önskebild av det här paret som håller tillsammans. Och så blir de pensionärer och så åker de till Spanien och bor där 3 månader eller till Kanarias. Spelar golf tillsammans. Det är säkert en mogen kärlek. Eller? Det låter inte som om du är så sugen på det. Men jag har ju aldrig känt för golf. Nej. Nej, men jag tycker då att ja, det finns, jag tycker det är fantastiskt med Olof och Martina Lagercrantz som är, han fyller 90 nu. Och de har varit, och hon är 10 år yngre, de träffades när hon var 20. Det kan jag tycka är fantastiskt. Och jag blir oerhört imponerad och lite avundsjuk och gripen. Och, men jag hade ju aldrig klarat det. Jag har ju varit för fladdrig, jag har haft för mycket jag vill göra så att säga, annat. Om man ser först din mamma som ju verkligen var en extrem åt ena hållet och så du som har varit en extrem åt andra hållet. Hur tror du din dotter? Ja, hon hade väl blivit en väldigt präktig flicka förstås. På det sätt som logiken är ju sån att den utfrikade mamman får en hemskt präktig dotter som blir lärarinna och som går med kanske i Kristdemokraterna eller så. Jag är en rejäl människa. Mina barn är mycket rejäla. Alla barn har haft så vackra bakhuvuden beroende på att jag har fött långsamt. Jag har haft långt mellan vackarna, då blir de inte så buckliga. På barna ser man ju i alla fall om man har misslyckas eller inte. Och jag har inte misslyckats. Men det är klart att de har haft väldigt bra pappor. Jag har sett till att få fram mycket bra 2 pappor. Det är inte alla sådana här lättsinniga mammor som kan. Hej Kerstin, kom! Hej, kom! Du har faktiskt bäst på hela dagen. Det är helt otroligt.
det är någonting här som har fastnat här, va? Den fastnade när jag var på toaletten. Och så går jag dit och beställer en Coca-Cola och alla fortsätter att titta. Och sen, jag tittar bara, kom så jävla kom. Och sen andra dagen så visste jag att alla tittar på mig för att jag var underbar. Och alla ville ligga med mig. Vet ni om en annan sak? Kerstin fyller år idag. Så jag skulle vilja ha lite hjälp av er. Jag må hon leva. Hur kommer det sig att du firar din 65-årsdag i Storfors? Jag har ju tavlor eller bilder hängandes här på ett galleri, på en stor utställning med andra konstnärer. Och så var det en ung engelsk kille med, och han pratade då om den här festivalen som han ordnar. Och det är den 12 augusti, sa han. Och då sa jag, det är min födelsedag, då fyller jag 75, så jag så där desperat. Och då sa han, ja men kom, I want you on stage. Och så tänkte jag, det kan något sån här avväpna. Att man läser kärleksdikter för punkungdom, va? Hon lever, hippie! Hurra, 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 hurra! Välkommen, Kerstin. Det finns ju hemskt många som än idag berömmer mig för att jag är så modig. Jag har varit så modig. Det har jag inte. Jag har varit desperat. Och inte stått ut. Och velat gå under i djungeln. Jag har inte rest för att ha roligt, om man säger så. Aldrig. Om jag någon gång har åkt på en sån här charterresa, så har jag blivit tokig efter en vecka och försökt tubba de här flickorna att jag får åka hem fast jag har två veckors resa. Och det vet du, som du vet, det går inte. Jag har rest för att komma ifrån. Jag har rymt. Mina resor har varit rymningar. Så är det. Och varför har du haft sån ångest? Det vet jag inte. Men det hade jag redan som 8-åring, en väldigt, väldigt dödsångest. Ett barn som varje kväll bad till Gud att jag inte skulle dö imorgon. Innan jag hunnit leva. Och jag gick till och med in i det kristna gymnasistförbundet. För att jag tänkte, om man blev riktigt jävla ordentligt from, så skulle man då tro att man kom till himlen. Och då skulle man sluta vara rädd för döden. Men det visade sig att det inte hjälpte. Jag kan säga att det som sen visade sig hjälpa, det var ju erotiken. Sexualitet. Förälskelsen. Då var jag inte rädd för döden. Och det var som att det är själva motpolen till döden är ju att vara förälskad. Man är ju aldrig mer levande än när man förälskar sig. Och då kan man ju säga att jag har ju aldrig någonsin nyttjat alkohol, inte heller marijuana. Jag har aldrig ens, när man säger, tror man att jag naturligtvis har hon druckit vin och naturligtvis har hon tagit en öl till mat. Det har hon inte. Jag har aldrig druckit någonting med alkohol. Men jag har någon sorts försiktighet. Men min drog har ju då varit dans och förälskelse. Det var nära nu, va? Det här är en stor bild som har varit med mamma och barn. Sen är det här materialet, som man säger numera. Han dog när jag var 11. Och då, han var då på sinnessjukhuset, som det hette då. Men han dog av hjärtinfarkt. Men för mig blev det ju lite kopplat. När pappa var som mest strålande, vacker och varm och rolig och generös, då kom de och tog honom. Och sista gången kom de och tog honom, och så kom han aldrig hem igen. Vad fick jag då lära mig? Jo, att det är farligt att vara glad. Det är mycket farligt att vara glad, för 1-2 då tar de en. Så jag har hela mitt liv varit rädd för att vara för glad. Fan vad du är bäst! Vad var det jag var, sa du? Bäst! Ja, bäst, ja just det. Bäst! Jag är i rum, ensam på 37. Nej, ni får nog hålla käften alltså. Ni får gå längre bak om ni ska skrika. Du får stå här framme och vara söt, va? Ja. Ja, det är bra. Först gick jag och la mig med en pojke som jag inte ens var förlovad med. Sen var jag otrogen i mitt äktenskap, sen var jag mera otrogen. Skilde mig, gifte mig, reste till Afrika med en 20-åring. Skilde mig igen. Och stackars barna! Hur kan jag göra så mot dem? Hur kan jag göra så mot henne?
Och till allt detta, denna man, denna förfärliga, kriminella, samhällslösa person, har jag då ingen barmhärtighet alls? Nej, det har jag inte. Det mest förbjudna är alltså en väldigt grym beskrivning av din mamma. Det är det. En kärleksförklaring till din pappa. Ja. Och sen en beskrivning av ditt liv i mitt förlustelse och ja, eller mitt ångestliv med erotiken. Ja. Att det var också ett sätt att komma åt henne. Alltså hon som var frigid och som avskydde allt detta som måste göras när man är gift. Att jag då slog runt där i detta som hon avskydde. När du skrev det mest förbjudna. Ja. Vad väntade du dig då för reaktion? Ja, jag väntade ju att man skulle bli väldigt upprörd över det här med min mamma. Att det skulle bli en stor skandal, det förstod jag. Och att du var så elak, ja. Och att hon fortfarande levde och så. Men det var samtidigt en oerhörd eufori att jag gjorde det klart. Alltså jag var ju så där fullständigt överlycklig på något sätt. Att nu gör jag det här, nu gör jag den här boken. Hur reagerade din mamma när hon läste den? Ja, så här var att jag skickade då korrekturet till henne och till en god vän till mig som var läkare på Ulleråker i Uppsala på psykiatrisk klinik, Bengt Svensson. Och där finns en tid klockan 2 på tisdags i och så, om du har möjlighet att komma. Och det kunde hon. Och då såg jag henne komma gående, så jag hade gömt mig lite i någon kurva eller en sån där sidogång där. Och hon gick oerhört rakt och var otroligt vacker faktiskt för hon. Sån där rak hållning och frisk gång så där. Och då var hon ju nästan 80. Så, och sen när hon fick in på mig, då var hon ju gammal och började på att hålla i väggen utifrån. Hon kunde inte gå i den. Då med samma var jag färdig bara slå henne. Men nu vet jag ju att man ska kunna bli så av upprördhet. Men så kommer vi in till doktorn och så säger hon det första hon säger själv. Jag vet doktorn, jag har ju försökt lära min dotter att tala sanning. Här har hon skrivit en bok som är bara lögner. Och vet doktorn, den här hundvalpen som hon gör så stort nummer av, den har jag väl aldrig hört talas om. Då tog jag saker på doktorns bord och bara kastade på henne. Han räddade sista stunden en ask med diabilder. Jag bara gallskrek. Det var en stackars unge som satt med på ett långt föredrag. Och mamman satt så där självsäkert och var en vacker mamma. Och den här stackars flickan satt hela tiden på det där sättet. Och hon var så nöjd med den här flickan för att det var bara vuxna människor. Och vi lyssnade på ett allvarligt föredrag och den här flickan var inte besvärlig. Jag tycker barn ska vara besvärliga. Ja, men det var... Var lyckliga, ni som har en besvärlig 14-åring. Var lyckliga att hon är elak och bråkar och slår i dörrar och inte berättar någonting och svär. För att då kommer det att vara över när hon är 18. Men jag var en förtjusande tonåring, helt igenom älskad av tanterna och mamma. För att jag var så blyg, så rädd, så from, så helt igenom nigande. Och hade aldrig, stod aldrig och kramade om pojkar i några skymningar. Inte. Och pojkar rörde mig inte. De talade med mig om Gud och Kafka och så. Men de gick och tog andra flickor på brösten med mig, talade de med. Och jag kunde inte göra något åt det där. Det var liksom som att jag var i någon sorts förbannelse med denna präktighet. Och sen kom det ju när jag träffade då Lars-Erik att då var ju mamma så emot det, så hemskt mycket emot det. För det var icke vad hon hade tänkt sig för sin lilla flicka. Det var en konstnär med ett äventyrligt utseende som inte alls var vad hon hade tänkt sig. Kerstin Thorvall gifte sig med Lars-Erik och fick 3 söner. Så småningom skilde hon sig, gifte om sig och fick en son till. Och det var inte förrän jag hade skrivit det mest förbjudna som jag kom ur tonåren. Men jag menar, jag var i skenande tonåring när jag hade mina egna tonåringar. Och vi gick på samma demonstrationer, vi gillade samma musik. Vi hade Rolling Stone krämade på enormt för vi bodde lite i stor trädgård. Det sov över en massa flickor och pojkar som rymde hemifrån. De fick knoppa över i hörnen och någon rymde hemifrån och bodde ett tag hos oss. För det var liksom alla revoltörer.
kunde få plats hos oss. Men det låter ju rätt kul att inte vara i tonåren när man är i tonåren, utan vara i tonåren. Jo, men det är inget bra för barn att ha en mamma som är tonåring. Det blir något fel. Jag menar, de växte ju om mig. Så jag menar, det är inte önskvärt, så att säga. Jag kunde ju göra pengar på det genom att jag skrev dessa oerhört inkännande tonårsböcker. Och då trodde man ju då att jag hade intervjuat och varit ute på ungdomsgårdar. Och jag hade ju språket, jag hade alltihopa. Jo, visst hade jag, för jag hade det ju hemma. Kerstin Thorvall inledde sin yrkesbana som modetecknerska, men efter några år började hon skriva kåserier och noveller och så småningom också väldigt uppskattade ungdomsromaner. Hur kom det sig att du började skriva böcker? Ja, allting i mitt liv är ju beställningsarbeten. Jag är icke en fri konstnär och jag är en som man beställer arbeten av. Det var Bonniers som beställde boken till dig. Och när Bonniers beställde denna bok så var det för att jag skrev bra. Jag skrev bra om barn. Jag skrev ju om barn varje vecka. Och roliga barnkosserier som fortfarande damer kommer ihåg. Därför att jag var den första som skrev om barn utan att det var gulligt. Annars skulle det fanns två sätt att skriva om barn. Att de var snusförnuftiga, sa liksom gamla kloka saker fast de var bara fem. Eller vad de var förtjusande. Och jag skrev om barn som slogs och mamma gick ut och grät för de stod inte ut och sådär. Och det var liksom nytt i genren. Och sen nästa steg var att jag skrev Flicka i april. Och det var en sån här ungdoms- eller ungflicksbokstävling. Där jag inte vann men jag fick tredje pris för det var. Och den såldes till USA. För den var den enda av de här böckerna som inte hade sex. Utan den slutade med att han kysste henne vid en Lindstaté. Och det är så roligt att det heter Girl in April på engelska, Flicka i april. Att jag då sen fick detta fatalt oanständiga rykte liksom lanserades i USA då som a young mother with little children, little boys and she's picking flowers in a garden och sånt där stod det på baksidan. Så enchanting, lovely, alltihopa. Och kyskt. Ja, och kyskt, ja. Allt annat än kysk var boken Det mest förbjudna. Den var delvis självbiografisk och handlar om Kerstins manodepressiva pappa, om hennes överbeskyddande mamma och om erotiken i hennes liv. Den kom ut 1976. Alla de ansiktslösa männen som legat tunga och varma över mig. Att jag åkt med dem i äventyrliga bilar och legat med dem i baksätet eller ute i svart, vått nattgräs. Och en gång var det stranden i finale Ligure klockan 5 på morgonen och han var 19 och mycket ivrig. Och han la sin skjorta under mig att ligga på men sanden kändes ändå kallfuktig. Kallt under och varmt ovanpå. Det är så det brukar bli för kvinnan när det är utomhus. Ja, den var en långvarig, var ett långvarigt projekt därför att jag tänkte då i många att jag skulle skriva boken om min pappa eftersom han dog när jag var 11 år och han lämnade, som jag uppfattade, han lämnade mig med den där kvinnan. Det var så jag kände att hur bara kunde han understå så här, gå och dö och lämna mig med den där kvinnan. Och jag fick inte ens en hundvalp för det var det sista han lovade mig när han dog. Och det sa ju hon aldrig i livet, aldrig ett djurhem, ett hund som kommer in med gudet bara på fötterna och kommer att slicka flickan. Ja. Så jag tänkte att jag skulle skriva en bok, boken om pappa. Och det var projektet, det höll jag på med i 7 år. Och skrev i smyg. Och jag visste att det var en hemskt farlig bok. Så jag skrev den och hade olika versioner av starten, olika lösa kapitel. Jag lade dem i bruna kuvert där det stod konsumkvitton. För att om jag dog och mamma hittade det så skulle hon inte behöva titta med samma vad det var för någonting av kuverterna. Och sen var jag väl inne på psyket några gånger då.
för depression och panikångest och sånt där. Och då tog jag alltid med mig de här kuverten och skrivmaskin. För att jag tänkte att om jag då blir galen så... För jag kände att det var hemskt farligt. Jag skulle kunna bli tokig också av att skriva den här boken eftersom pappa var tokig. Så det var ju jättebra. Då var man redan på plats. Var man redan på hispan så kunde man ju då kasta sig. Varför ska du nu återuppliva den kåta kärringen? Jo, men därför att jag tycker det kan jag bjuda på. Nu är jag rigid, du trivs med det, frigid och inte vill allt längre och gammal och 75 och ska dö snart. Och... Än en gång gör hon vad som faller henne in, Kerstin Thorvall. Författarinnan som chockade Sverige med sin självutlämnande roman Det mest förbjudna på 70-talet. Idag är hon på väg till Storfors för att uppträda på en rockfestival. Det är den 12 augusti år 2000, det vill säga Kerstin Thorvalls 75-årsdag. Kerstin är ju liksom ingen rockstjärna som ska ställa sig och sjunga för oss, utan hon har tänkt att läsa. Kom igen då, fram med er. Kerstin! Wow. Rock and roll everybody. Yes. Från att ha varit feministernas fiende nummer ett så blev du med den nya Signe-serien en respekterad författare och en förebild för även feminister. Och nu kommer du ut med en ny bok i höst. Ja, men den blir ju en backlash kan man säga. Som heter Jag minns alla mina älskare och hur de brukade ta i mig. Och här återvänder du till kättjan? Och... Ja. Men jag bara känner att det är en ren stöld av en... Jag var hemma hos en god vän som hade på en platta med Laurie Landersen som är jazzsångerska, men hon talade in texter till jazz. Och hon talade om sin grandmother och she was going to meet Jesus and how she wanted to have her hat on och sånt där. Och så kommer det fram plötsligt en mening. I remember all my lovers and how they used to hold me. Och då stannade hjärtat på mig liksom. Jag fick teet i halsen. Jag sa, gud vilken för det är väl oemotståndligt. Ja, jag reagerade exakt likadant när jag läste titeln. Men jag kunde faktiskt inte föreställa mig att det var exakt det som skulle vara innehållet. Nej, vad hade du trott att det skulle handla om fjärilar eller om, nej, jag trodde att om det böcker? Böcker som betyder mycket för mig. Jag trodde att det skulle vara lite mer sofistikerat så att säga. Jaha. Men här är det verkligen 1, 2, 3, 4, 5. Vi har också de andra, de tröstarna. De här som kallas för de andra. De ansiktslösa. De ansiktslösa, ja. Som fyller en stor pott. Men du verkar nästan lite road. Ja, men jag hade roligt. Och sen har jag ju haft mina lyckligaste... veckor när jag var till exempel i Cayenne, när jag var 59 år, så lämnade min sista kärlek mig och jag var fullständigt så jävla illa däran, så jag kom in på psyket. Och där då skulle medicineras och där alla gick drogade runt och det fanns psykiatriska avdelningar på den tiden, ja, på Danderyd. Och jag lämnade sjukhuset och får direkt till Cayenne och där kommer jag, 59-årig, övergiven, utrangerad, eländigt gammal och över och så vidare, går över ett torg med slokande såna här franska fond med tricolorer bort till ett enda café som fanns där som låg i skuggan. Och alla karlar tittar på mig. Och jag tänker att det är något fel. Och så var det precis när jag var tonåring att blixtlåset har gått upp i ryggen. Man ser BH-bandet.